går vidare här. Jag ska säga grattis till statliga Casino Cosmopol. Jajamän, för de fyllde 15 år igår. Och regeringen, tack för en applåd. Regeringen firar detta genom att slopa sitt spelmonopol. Nej, inte sitt spelmonopol, utan spelmonopol. Inom några veckor kommer regeringen lägga fram ett lagförslag i riksdagen som alltså avskaffar monopolet och tillåter all världens spelhajar att hugga in på den svenska marknaden. Och Sverige är ju, som ni vet, med i EU. Hoppas jag, i alla fall att ni vet. Annars blir det här en jättechock. Du kommer inte höra något jag säger resten av programmet. Va? Jag röstade nej till EG. Men i alla fall. För andra då. Här är EU-kommissionen. Och de är fullständigt vansinniga på Sverige. De har vid flera tillfällen hotat och dras i håret inför EU-domstolen om vi inte tar bort vårt spelmonopol. Så att andra EU-länder också ska kunna komma hit och slå sig in på marknaden. Och nu kommer regeringen föreslå att riksdagen ger efter för kommissionen. Vi kommer förlora ännu ett monopol. Vi viker oss för EU igen. Jag trodde att ett nej var ett nej. Vad händer med samtycke här? Stefan, jag ser att du inte vill kramas. Du måste inte, gå inte på det grupptrycket. Och jag tänker så här. Varför är det då så bra med spelmonopol? Jo, så här är det. I 175 år har det svenska spelmonopolet försökt säkerställa en sund och trygg spelmarknad. Genom att begränsa tillgängligheten av spel har monopolet skyddat det svenska folket från negativa följder som till exempel spelmissbruk. Och överskottet från spelmonopolet har gått till allmännyttiga ändamål. Svenska Spel har till exempel sponsrat den här boken. Sportsvenska för invandrare som finns på riktigt. Som om en nyanländ flykting inte hade ett krångligt liv nog som det är. Nu ska han dessutom lära sig offside-regeln i curling. Alltså vad fan. Så här, spelmonopolet, nej det är inte perfekt. Men det är ändå lite schysst på något vis. Liksom. Det är liksom, nej det är inte din bästa kompis. Men ändå en kompis. Men internetkasinosar har vi ju redan. Jag vet inte hur man böjer det ordet. Internetkasinosar. Reklam för internetkasinosarna är ju det vanligaste tv-programmet som finns. Alltså det är ju bara, det är bara ibland korta avbrott för innehåll någon gång om dagen. Så där. Det är ju redan Vilda Västern. Vi har förlorat kontrollen över den svenska spelmarknaden faktiskt i flera decennier nu. Och det innebär att svenska spelkonsumenter råkar illa ut. Att vi inte skyddar våra konsumenter mot missbruket. Det var länge sedan vi förlorade kontrollen över monopolet, säger Sheikh Arabi. Det var länge sedan vi förlorade kontrollen över våra kändisar, säger jag. Du vet kanske inte hur man pressar till ett button. Bra skämt, Victoria. Och självklart har också kungen av svensk manlighet gjort ett spelbolagsgig. Du hittar oss i världens alla hörn. Vi tittar. Vi lyssnar. Och vi ser allt. Ja, vi ser också allt, Micke. Till exempel har vi sett att den här reklamen finns i typ alla länder i Europa, fast med olika kändisar. And we see everything. Och vi ser allt. Estamos en todas partes y lo vemos todo. Somos miembros de Bet365. Och det här sista är alltså Spaniens Persbrandt. Han heter faktiskt Miguel Persbrandito. Det är inte sant. Så Dregen, Silvstedt, Persbrandt, Selmerlöf tycker alltså tydligen att det känns bra i magen att göra reklam för nätkasinosar och bettingsajter. Bra att veta! Men, förresten, hur fasen kan nätkasinon göra en massa reklam trots att vi har spelmonopol i Sverige? För att den som spelar på ett internetkasino sitter förvisso vid sitt skrivbord i ett regnigt Ugglarp, men spelar faktiskt rent tekniskt på ett kasino på soliga Malta. Och eftersom nätkasinonen, nu kan inte förstå om man böjer det heller, nätkasinon låter som någon från Finland. Det är
Finlands svinigaste croupier. Det är nätkasinonen. Fast bor på Malta. Nej. Så himla dålig croupier. Så du får ringa kort. Ingen vinst till dig. Kan jag få ett kort till nätkasinonen? Nej. Får inget kort. För grejen är så här. Nätkasinonarna, de har sin bas utomlands och då behöver de inte följa svensk lagstiftning. Och reklamen de köper i tv får ju egentligen inte visas på svensk tv. Men kanalerna gör samma trick och sänder från utlandet. Saker som inte är tillåtna här händer här, men ändå inte här. Fattar ni? Alltså, nätkasinon omfattas inte av samma regler som monopolet, men de säger att de värnar om spelarna och arbetar för att förhindra att folk tappar kontroll över sitt spelande. Vi tjänar mest pengar på, som i andra företag, att erbjuda trygga, långsiktigt hållbara relationer med kunder, att kunden blir nöjd. Bygga långsiktiga relationer, ja. Ja, de vill att folk ska fortsätta spela och spela mer, för 75% av omsättningen kommer just från spelare som visar tecken på beroende. Nätkasinosarna ger till och med bonusar till riskspelare som redan har förlorat jättemycket pengar för att de ska fortsätta spela. De sitter på Malta och chattar med ensamma gamla tanter, frågar om barnbarnen, hur katten mår och håller med om att ja, mandelkubb, det är godaste kakan, det är det verkligen. Bara för att få dem att stanna kvar och göra av med mer pengar. Jag ringer upp dem och egentligen inte vill prata om någonting alls, utan bara känna hur läget, har du matat katterna, barnen är på dagis. Det är supertaskigt av nätkasinon att utnyttja människors ensamhet. Alltså det måste vara det lägsta som finns. Att låtsas vara intresserad av någons katt. Alltså i verkligheten är ingen intresserad av andras katter. Så sluta posta bilder på din katt i sociala medier om du inte har vindrutetorka katten. Ja, där sitter den. Du som har den katten får fri tillgång till sociala medier.